Men alltså, håll lite på! Men Lukas, vi gjorde mål, bre! Fan! Titta på matchen istället! Ja, men sluta ta på mig då, så helt ärligt! Jag pallar inte! Och du, bort med kameran! Bro, vi gjorde mål! Kan du få ett fett Alma-slag? Kom igen! Idag, damer och herrar, fick jag med mig brorsan till gymmet. Det är första och sista. Nej, jag är bak och kameran. Så du kommer inte synas någonting? Nej. Jag ska filma på dig nu, skottar. Nej. Det ska vara fan mig. När du står med skott så ska jag stå med mig. Ska viden heta Lukas skottar för första gången eller sånt där. Min bror gymmar för första gången. Jo, du ska visst vara med. Min senaste gymvlogg hade jag faktiskt läggs på schemat, men idag är det läggs igen. Innan också vill jag bara säga att på Lutze.com hittar ni träningsböcker om det skulle vara intressant. Jag tror förra passet så jag one-rappade 160 gjorde jag. Och sen reppade jag kanske på 140 i squats. Och det var bara typ 3 veckor sedan. Jag tror inte ens det, 2,5 kanske. Idag, senaste squatpasset, one rep är 172,5. Och jag reppar på 155. Så jag kanske ska reppa på 157 idag. Eller så kör jag 155 igen, vi får se. Så styrkan har ökat en hel del bara sen förra passet. Helt ärligt, det ökar hur bra som helst nu. Hur jag gymmar, det står i mina träningsböcker. Men jag förklarar det också såklart under videon. Men Lukas är med, och sen Max är på väg till gymmet också. Vi ska möta Max där. Så ska vi köra squats, vi ska köra... Jag vet, vi ska köra ben, men man börjar med skott, så det gör man alltid. Jag har också köpt ett nytt gymbälte som jag ska testa, som jag är fett taggad på. Och jag smällde in med PO nu, som ni ser, för my protein. Kod LUDSMP, länk i beskrivningen, det vet ni. Minst 40% rabatt är typ alltid. Titta in mina sociala medier om du vill också. Innan vi hoppar in i gympasset vill jag bara säga att jag har en fet tävling på en splitterny MacBook Pro. Nej, vad fan heter det? MacBook Air. En helt ny MacBook Air. Det är 13 tummare med 512 GB SSD. Helt ny, värd ungefär 13 000 kronor, vilket är... Det här är utan tvekan den dyraste tävlingen jag någonsin haft på min Instagram. Förut hade jag en iPhone och den kostade kanske typ 7-8. Men det här, 13 000, en helt ny MacBook Air. Och jag gör det här i samarbete med Udda Aktier. Så jag vill passa på också att ge en snabb shoutout till Udda Aktier på Instagram. Jag har gått med en kurs där som de har. De har en Discord-server och en kurs. Så får man lära sig om aktier. De analyserar tekniska analyser. Man får lära sig till punkt och pricka liksom hur det går till på börsen. Hur den fungerar. Så jag skulle med botten av mitt hjärta rekommendera Udda Aktier. De finns inne på Instagram. Gå in och titta. Gå med i tävlingen. För då ser du att man måste ändå följa dem för att vara med och tävla om den här. Så shoutout Udda Aktier. Och shoutout till min tävling tillsammans med dem som finns på min Instagram. Ludse med 2 e. För jag som följer mina sociala medier vet att jag pajar min axel här, vänstern. Jag körde bänk för kanske en månad sedan nu. Och någonting hände, jag tror att det kallas AC-led. För jag som vet, ni vet, jag har ingen koll vilka som vet eller inte. Den har blivit paj, det går inte att göra så mycket, jag får rehabba. Jag försöker värma upp axeln ordentligt innan varje pass. Och jag kör ingen bänk längre. Hantelpress ska jag köra, för då håller mig inte likadant till det. Bänk håller mig liksom fast statiskt i en stång så här. Hantlar kan man ju böja lite som man vill. Så hantelpress går bra, men bänk, så fort jag bänkar liksom över typ 60 kilo, då gör det skitont. Så tyvärr kan jag inte köra bänk, så jag satsar nu squat. Så in i helvete satt jag på squat. Och så ska jag börja marka lite också på mina ryggpass. För att se vad man kan ta. Jag reppade på 180. Fyra reps klarade jag på 180 utan problem, jag hade kunnat gjort fler. Så jag tror jag kan one rep maxa 200 i squat, eller 200 i mark. Och jag har typ aldrig markat, så det känns bra, vi får se. Men idag är det ben! Det är skott, det är säkert utfallssteg, det är massa annat skoj. Jag tänker ta med på ben. Vill ni se mer gym, ta upp den här videon. Som jag sa, 2000 likes. Och brorsan ska one rep maxa squats i nästa benpass vi kör tillsammans. Jag ska se till så det. Sen han gör det. Han har ju börjat gymma nu också, så det är det. Om ni vill ta med, kommentera bara Lukas. Skriv Lukas om ni vill att jag ska ta med brorsan på mera pass. För han har börjat gymma nu, Lukas. Han har köpt gymkort och det skulle vara kul att ta tag i honom och få honom att gymma ordentligt och inte göra samma misstag som jag gjorde. Jag har liksom gymmat 6 år och det är nu senaste liksom 2 åren jag har lärt mig. Eller senaste, alltså om jag ska vara ärlig, senaste typ året har jag lärt mig väldigt, väldigt mycket. Tagit mycket kunskap om träning och kost och allt, hur allting hör ihop liksom. Jag har ju alltid vetat liksom att det är viktigt med sömn och kost och hur man ska träna och sånt. Men nu har jag liksom gjort en inblick i allt och lärt mig ännu mer om själva grejerna. Så jag skulle säga att de senaste åren har jag lärt mig väldigt, väldigt mycket. Och jag vill ju dela med mig min kunskap till brorsan och lära han. Så att alltså, han kommer se ut som mig på 3 år säkert. Hälften av tiden om han bara djurar på och kör ordentligt.
Så vi får se, om ni vill kommentera Lukas, om ni vill att jag ska ta med Lukas på många fler pass och liksom göra som en serie av något slag, eller vad man ska säga. Men det är bara gamla regler, smäll i pv-on, på med musik, dunka, sen ska vi dra till gymmet, köta squats. Influensen på plats. Det här är ju 10 gånger skönare. Jag håller sådär då. Jag ska lära brorsan lowbar, men han vill inte. Det är ju ont. Hörru, det var ju typ bara 3 stycken. Ja, men jag bara känner, jag ska köra, vi ska ju reppa sen. Bara känna efter lite. Första setet efter jävla om och men. Nu ska det vara 155 ska det vara. Så är det jävla. Han har ju inte ja, det där gick bra. 3 gick. Du. Nytt bälte, så jag måste värma upp i bältet lite. Du. Max 150. Senast vi körde ju, så körde ju max 150 och då klarade inte han det. Senaste passet vi körde, alltså senast vi filmade klarade inte han 150. Senaste passet vi körde, då tog du 155 och det hade du orkat med. Så nu ska jag testa reppa på 150. Bra, kom igen! Bra! Du hade en till? Nej. Jo. Nej. Men vad ska jag köra 145? Ja, det var det jag skulle köra. Nu har jag tvingat mig att köra 150. Do it for content. Yeah. Sista setet. 155 igen, jag har gjort alla gånger. Nästa pass ska jag öka till 160 tror jag, för det här går. Kör t-shirt också sista. Ska jag testa en 4 också, jag ska gå för 4 reps sista. Jag brukar göra den, jag brukar alltid gå för 4 på sista och sen nästa pass ska jag öka med 2,5 eller 5 kilo. Smaskigt. Bra skit. Vatten smakar annorlunda va? Kallare. Vatten smakar annorlunda i min proteinflaska. Jalla kör nu istället. Kan du få ett fett almaslag? Kom igen. Nästa pass blir 160. Varför gjorde du 8? Jag vet inte. Senast ni såg gjorde jag en på 160. Kändes bra, men nu känner jag mig lite trött. As the leaves start falling down and the shadows above the town, I can finally see you now. I see the fear inside your eyes, I see the pain hidden in your smile. I can finally see you now.
Jag tänkte förklara också hur jag kan ha ökat så mycket squats på senaste. Alltså som ni... Om jag bara ska förklara. Alltså senaste passet jag körde, 3 veckor sedan, som jag filmade alltså. Då orkade jag 160 precis. Nu körde jag 8, eller kanske var 7, jag vet inte. 7 eller 8 på 155, 5 kilo mindre. Senaste maxat tog jag 172,5, men jag tror så till nästa pass nästan så jag ska kunna ta 180. Och för, alltså i januari, början av året, jag reppade på 130 och orkade knappt. Men grejen är den, jag slutade deffa, jag började käka mycket mer. Käkar bra, klart att det är godis och munkar och sånt. Alltså det gör jag även fast jag deffar också, det finns ingenting. Alltså förbjuda sig själv för saker, det är bara helt onödigt. Försöker äta minst 3000 kalorier om dagen. Det kan bli upp mot 4 vissa dagar, men mellan 3 och 3,5 typ. Sen försöker jag träna, alltså som squats, jag kör tungt. Vi körde 4 sets. Men vi kör bara 3 repetitioner. Så vi kör bara 3 reps. Därför vi kör så tungt som möjligt. Så man bara orkar 3 stycken. Sen är man liksom helt död. Jag orkade dock som sagt mycket mer idag. Så jag borde ökat vikten. Så vad nöter vi på? Försök lägga på. Alltså försök öka med 2,5 år på varje sida. Typ varje pass. Så man ser skillnad, så det blir lite skillnad. Sen de andra övningarna, så här kompletteringsövningarna. Eller de vi kör efter squats. Det snurrar på lite. Så man inte kör samma hela tiden. Så kroppen vänjer sig. Utan vi försöker hitta på olika grejer. För att chocka kroppen. Som jag sa också i början, bänk kan jag inte köra. Så nästa gång ska jag satsa. Jag ska försöka börja marka lite mer också. Men skitsamma, nu smäller vi upp en skön pizza. Det här kör jag alltid. Även om jag deffar eller bulkar eller maintainar eller vad som helst. Jag kör dock två stycken nu för jag är hungrig. 2 libabröd. Sen kör jag ketchup för jag gillar inte tomatsås. Så jag kör ketchup. Ett skinkpaket. Och lite ost. Låg kalori. 10% fett. Hur känns det efter passet, fråga? Jag är trött, jag må ju duscha. Lukas är ingen pigg. Här har vi. Jag har en till i ugnen som jag ska ta efter den här. Är du seriös? Ja, 2. Duscha. Man kan inte öka skott som inte käkar dubbelpizza. Jävla tjockis. Smatter den här, lite zero, citron, juice, festis, saft, dricka, vatten. Stay hydrated. Minst 4 liter om dagen. Så ska vi kolla på United mot... Burnley, sa det. West Bromwich. Okej, vi möter West Bromwich. Manchester United alltså. Jag tror vi vinner med 3-1. Och de ligger näst sist. Okej, vi vinner med 4-0. Släpper in boll efter. Akta, akta. Sen så faller de ner. Sen så återigen så kommer det på ett tillslag in. Sen ner. Vad säger vi, brorsan? Han bara hänger på Lindelöven. Det är ingenting. Vad säger vi? Men, vi ser. Ja, yeah. Det går bra för United. Men det är ju... Det är bra att du har tröjan på i alla fall. Ja, men kolla! Men vadå? Hade det där varit... Det är plus support. Ja, men tänk dig den som MacGyver inte fick. Den dömde bort. Ja. Det där var ju mycket värre. Ja. Såg du inte? Satt ju handen så här och tryck bort. Varför skulle du sätta handen i mitt ansikte? Var domar, riktigt skämt. Men det där, inget, båda Maguires och det där ska ju vara mål, så det spelar ingen roll. Bro, man ska inte tänka tillbaka i tiden. Det är som du sitter och griner över Sheffield United-förlusten. Du måste tänka framåt. Brorsan, du säger... Det här dåtid, vi måste tänka framtid. Exakt, du bara droppar bars alltså. Ja. Du är sjuk. Man kan inte ligga och grina över andra grejer. Sanningen. Fokusera framåt. Sanningen. Brorsan, han har talat. Fucking bror. Bruno Fernandes. Jävla klassmål. Världens bästa mittfältare i farten. Oja, oja. Men alltså håll inte på. Men Lukas, vi gjorde mål, bre. Fan, på matchen istället. Ja, men sluta ta på mig då. Så helt ärligt, jag pallar inte. Och du, bort med kameran. Bro, vi gjorde mål. Jaha, United förlorar. Tråkigt så i vanlig ordning. Ja, gamla regler. Ja. Eller vi spelar lika men ändå. Vi mötte West Bromwich som låg näst sist i Premier League. I alla fall, jag tänkte som så här, jag kan visa lite lätt vad jag... Jag har precis varit att handla. Och då kommer jag på, då kan jag visa lite snabbt innan jag avslutar. Och jag brukar käka eller köpa. Det är söndag. Det är söndag, så jag har ju liksom... Jag har liksom veckohandlat. Eller ja, för några dagar i alla fall. Jag tänkte så här, att idag... Idag ska jag käka Lindchips. Och godis. Det här ska jag trycka då. Om jag orkar, jag är inte ens hungrig. Jag har köpt nötfärs. Ska jag laga lite lådor. Ni vet, ni som följer mig på Snap vet att jag käkar nötfärs och pasta. Vad har vi den då? Köpte väl pasta eller? Det här. Så det här ska jag käka. Nötfärs och pasta. Kommer bli i veckan.
bröd som jag gör, wraps, pizzor, äggmacka, allt möjligt med de här. Dunderbröd. Skinka som jag kan ha på pizza, pizzaskinka. Kvarg. Keso. Och havregryn. Så mycket roligare blir inte, men det är det här. Det krävs inte så mycket mer än det här för att öka i skotts varje pass. Det är hemligheten. Och kreatin. My protein, kreatin. Ludds MP, länk i beskrivningen. Så det är ungefär vad jag handlar. Sen har jag väl lite hemma. Jag har lite kyckling i frysen. Jag har lite ris hemma. Jag har potatis hemma. Det är liksom sånt jag äter. Råvaror. Och jag tycker att vi tar och avrundar videon här faktiskt. Skönt och smälla upp 155, sista setet, 7 gånger, 7 reps eller 8. Jag vet fortfarande inte vad det är för jag har inte tittat tillbaka på klippet än. Skönt gympass, få igång brorsan lite. Det sög att United förlorar men heller spelar lika. Men tumma upp om ni vill se mer gym, det kommer komma mer gym oavsett. Om ni tummar ner så kommer jag gymma ändå. För det är fan gym jag vill filma, det är det roligaste som finns att gymma. Så det kommer komma mer gym. Så tills nästa gång, får ni ha det dunder.